Vad är nog hemma här med, såg jag? Eller ja, vad är lite nöje för man har på loftet. Först så går lite... Ja, jag har uppe också. Ja. Ja. Då var vi tillbaka i sporthallen i Linderöd på Modellvännerna Skånes utställning. Vi börjar den här delen med ett besök hos utställaren Leif Åhman som funnits i modellhobbyn i många år. Min första traktor jag fick, det var en Dinky Toy. Nej, det var inte alls en Dinky Toy, för det var en Messi Harris 44, gjord av Skaraplast. Den fick jag 1952. Och, men den var inte så länge. Sen då 1979, då small det till. Mm-hmm. Jag var hos en god vän och där låg det en leksakstraktor på golvet som jag tyckte var jättefräck. Mm. Nästa dag gick jag och köpte min första brittisk modell. Och det var en Dodge DX 110 tror jag. Det här som alltså, vi ser här, tandem har alltid legat mig varmt om hjärtat. Just det, så då har du fått modifiera? Modifierar man, det här, köper, här är Atlas 470. Då bygger man en midja i mässing. Och sen passar man ihop det. Så bygger man en störtbåge i aluminium. Det här är en modell som jag har byggt. Den är gjord i mässing. Hela ramen. Tallrikarna är gjorda i rostfritt stål. Och de konstiga där fick jag gjort på en kompis som gjorde dem. Med mässing, sitter du och lödar ihop det då? Jag löder ihop det. Mm. Löder med öppen låga. Okej. Okay. Då får man bra värme. Men då måste man avleda allting annat, för det, alla bitarna är ju, det är massor med bitar. Mm. Man avledar värme hela tiden. Då löd man ett ställe och sen så lägger man metallbitar under och sen löd man på nästa. Och då var ju då 470 en röd, den man köpte från Atlas. Men det fanns ju en grön 55-tandem också. Och då fick man ju plocka sönder den och måla den i BM-färgerna. Just det. Och sen har vi ju boxen 350. Där finns faktiskt två stycken kvar. Det finns en 55 kvar, en 470 kvar. Men då är det här sjukhusmodeller. De är sköra. Men då har jag har också mässingsmidja. Den är lödd ihop och den går ju och... Just det. Och där fick man byta hjul på den där, för de såg ju förskräckliga ut, de som var från början. Men det är inte den som du har byggt, är det en sån, det är 55, vem tillverkar dem? Det är Atlas, ja. Det är samma tillverkare. Ja. För 55 och 470, de är i stort sett identiska, här är ju 20 hästar mer ungefär. Mm, ja, precis. Men fronten, det är ju en sån grill med, alltså med ribbor. Mm. Vilket det inte är på 470. Det är en annan sorts front. Så här får man byta ut hela fronten. Och så fräsa ut hålen och sen lägga på en etsad front. Ja. Som är lite krux. Lite pilligt. Ja, den ska ju böjas. Och sen ska den limmas dit och sen ska den ju vara på rätt ställe. Mm, mm, mm. Om du tittar här, du kan se lite där på den fronten. Den ser ju helt annorlunda ut. Nu kan jag inte vrida mer. Den ser ju helt annorlunda ut än fronten. Just det. Men de är bra för de går bara att putta ut. Mm. Sen är det det här skåpet. Och då har du baklastare. Baklastare. Det är också som du har... Jag har köpt de här. Själva traktorn har jag köpt utan kompis. Mm. Och sen har jag gjort. Hur gör man då grejerna i mässing allihopa och sen passar man in det och sedan så plockar man sönder mässingshytten och det här. Sen skickar man det till en som kan gjuta det här i vitmetall. Så skickar man upp det, så får man tillbaks en sats och så provbygger man. Blir det bra? Ja, det blir det. Då ringer man igen och säger att jag ska ha flera. Mm.
så att det har blivit många. Jo då, och sen är det doarna, det är ju samma koncept som de andra. Det är Brittans modeller, andra hjul och andra dekaler får man ha. Har vi tröskan här då som du har byggt från grunden, som jag förstod det? Ja, den är byggd på bilder och en instruktionsbok. Där finns en genomskärningsritning från vänster sida. Och sen är det ju då bilder som jag har använt för att se hur det ser ut. Den genomskärningsritningen, den är ju lite lurig. För den måste man ju ha reda på vilken skala den är i. Den här är byggd i 1:16. Och då tar man meter och axelavståndet på bilden. Och sen går man in och tittar det verkliga axelavståndet, för det står i boken. Mm-hmm. Då tar man det och så räknar man om. När man har gjort det, då vet man vilken skala den ritningen har. Och sen så då gäller det ju bara att titta på det här. De remskivorna som finns på den sidan och de, då ska du räkna om det också, alla de. Sen började det, så klippte jag ut, det här gjort i plastikard. Mm-hmm. Och då började jag med att göra pappersmallar på sidan och se hur såg det ut. Och sen så då inhandlade jag plastikard och sen skar jag ut dem och fixade dem. Ser du motorn där under? Ja, just det. Det är fusk, för det är en motor från en Nio-traktor som jag köpte alldeles ny och slaktade. För jag skulle ha drivhjulen och jag skulle ha bakaxeln. Bakaxeln var ju för bred, så den fick man ju korta in. Så att det här är mycket konstiga saker. Den här skärbordsbiten, den är från en brudetröska. Jag fick tag i en sån som var skrotad. Jag tog skärbordet. Det här är trä. Det var det på de här gamla. Just det. Och sen är det ju då mässing. Det här. Detta är mässing som är bockat och trappan. Det är också mässing. Här var det ju då en säckplattform på de här. För här kunde man ta bort röret och sen så kunde man sätta en sån för att ha säckar. Här skulle det vara en slisk också, men det gjorde jag inte. De här sidorna, det är isskrapor. Okej. Okay. Man får ta allt man har. Mm. Och de här reglagen, och det är knappnålshuvud. Mm. Så man får använda allt. Sen har du tanken. Ett aluminiumrör som en cigarr har legat i. Mm-hmm. Plastikpaddingnät. Gummislangar som gick att köpa på metervara. Mm. Så att så det är väldigt mycket. Vi har ju Martin här. Ja, stämmer. Och du är lite känd för att du har 3D-printer och printar traktorer. Ja, precis. Det har blivit lite så man distribuerar en hel del grejer. Ja. Så att det var som man börjar bygga till sig själv och sen så var det kompisar som, ja, den var ju lite rolig och kan du göra en sån till mig också? Ja, visst. Man har grejerna så att sen har det eskalerat i rätt så rasande takt. Just det. Så att nu gör man ju, i princip kan jag rita det och då printas det. Ja. Hur kom du in på det här då med traktormodeller? Alltså det var ju, man hade ju leksakerna som när man var liten och sen så var det ju allt efter åren gick man till att börja ställa om på hyllan och så hittade man ett forum på internet på den tiden och så hittade man andra som höll på med samma grejer så fick man lite intresse där att ja, men det var ju lite roligt, det var ju de som byggde landskap även där och byggde egna grejer. Så tändes det, ja men man vill ju ändå ha vissa grejer som inte gick att köpa. Mm. Ja men då får man ju börja bygga dem och så fick man lite tips och råd där och sen gick det bara framåt därifrån. Mm. Och det är 20 år sedan nu så att... Ja. Det här med att 3D-printa, hur länge har du på med det då? Det är 5 år som jag har hållit på med det. Och där är ju, jag är maskinsnickare från skolan så att säga, så man har
Alltså just CNC och 3D, all den tekniken, det har man ju från arbetslivet så att säga. Och så var det ju då att när tekniken kom och man kände, ja men det här är någonting som man skulle kunna få till något bra av så att säga. Sen var det så att säga bara, men man satt sig och började rita och leta upp ritningar, eller man bara utgår från en bild och letar upp måtten, eller att man är ute och måttar på en riktig maskin så att säga. Just det. Och sen som vissa jag har, som åkermannen som står där nere, då har jag köpt en sån här Joals 150-leksak. Plocka ner den i beståndsdelar och sen så räkna om alla måtten och skala upp den. Så då är den som sagt, så här är ju också snabbfäste också som passar med de här AT Collection som Lasse säger då i Munka. Så här är ju alla funktioner. Och styrning. Så den är ju helt både då ritad, skriven och allting. Du har lite mer här. Ska vi titta vidare på andra här då? Ja, här kan vi, det är ju man säger en hel del. Där är ju både tandemtraktorerna är ju, det är ju fokusboxer, men där är ju midjan printad. Och den är ju då, det här har jag även gjort nya däck och fälgar. Och sen är här så att den går och köra med den också. Och det är ju samma i 700 tandemen, men där har jag gjort hela traktorn. Det är allt utskrivet. Allting är utskrivet, ja. Och det är likadant harvarna här, de är också fullprintade. Motäska sprutan som står här nere och så då 2250. Sen har vi då första Holmer betupptagaren som också är 3D-print. Alltihopa, ja. Och jungbelastaren där, det är också 3D-print, och där är ju stora BM-fäste som passar då till AT Collections de också, så att man behöver inte tvunget göra rejskåpen, utan det går att köpa dem färdiga och hänga på också. Just det. Sen är ju där ytterligare ett fullprintat Forden med JF hackvagn och tornsilo med avlastarbord. Som också är fullskrivet. Den skriver du ut, den är utskriven i sektioner då? Ja, precis. Så att den är byggd så att säga som en riktig tornsilo. Så varje linje så är det en ring som då är lavat ovanpå varandra. Sen så hela kupolen är i ett stycke. Och sen då rören är ju då i delar och likaså stegen. Sen är det ju, ja, inredningen i stallet är ju också, man sa hela, både kostallsbiten där och foderanläggning och silo. Så att där är, och sen har man ju då Kemper balvagnen där, den är ju också printad. Den här karusellen, vad den kallades. Och där är det så det funkar, så att trycker man på balen som kommer in så går det hela linan runt. Okej. Så att för att få in balarna i den så var det bara åt i det, precis som att man hade varit ute och plockat det. Just det. Sen är det ju då, ja, den här är ju lite rolig grej, att satt och scrollade på Instagram en kväll så kom jag förbi en tysk lantbrukssida. Ja, det var någon som hade byas med den så att säga, hade fixat ihop och tyckte det, ja men den såg ju rolig ut, så att då var det ju där att, ja, då hade man bara en bild att gå på. Ja. Och så stod där bara lite grann att, ja, den var byggd på ett chassi från en lastmaskin. En Settelmeier tror jag det var. Så var det bara ut och googla, ja, vad är det för axelavstånd på en Settelmeier i den storleken? Ja, då hade man åtminstone axelavståndet och så hade man en bild. Sen växte det fram därifrån. Ja. Så att det är lite patentlösningar. En Valmet. Ja. Det är också printad alltihopa. Och här har jag, det är den jag visar på, för jag printar ju mina däck också i TPU. Så de är mjuka. Ja. Du kan vrida och bete dig hur som helst med dem. De återgår till form.
Ja, jag är i Ruben och håller på med modellbyggen och ja, köper och bygger landskap och har det som min hobby. Hur länge har du hållit på med detta då? Ja, det är ju i alla fall en 15 års tid i alla fall samlad och vi har hållit på med utställningar nu sedan 2008, 2009 eller vad vi började. Och så har man då samlat lite borgarna och styrpågen var liten och någon traktor där och den var fin så köpte man det och sen någonstans spårade det ur alltså. Och sen har man då satt sig mer nu på mycket bygga eget så kallat. Och många modeller finns ju färdiga att köpa ju, men det är roligt att själv ha gjort dem och få till det speciellt lite. Och ja, där är ju fruktsaftstunnorna här. Mm. Det är ju Ebbegrans fruktsaftsekipage ska jag föreställa. De är handbyggda i mässingtunnorna. Traktorerna är ju färdigköpta modeller. Förutom i den främre har ju fått andra däck på sig. Men annars, själva tunnorna är helt byggda i mässing. Och Volvo-traktorn längre bak, en gammal Britannstraktor 2654. Som är ombyggt en 2650. Och sen är det ju lite färdiga modeller. Det är där bak tonen är chassit, ett Meta Q75 chassi som har fått en tona på sig. Och en fronttank som är hemmabyggd där. Mm. Och sen har vi en baklastare 641 byggd i mässing för många år sedan. Och så typ standard halmekipage. Lastbilssätt som är ombyggt. Men du bygger, har du byggt den helt från grunden då, den baklastaren? Den är helt byggd från själva kroppen är en leksakstraktor jag hade som grund. Mm. Sen allt runt omkring är byggd i mässing och löddad och utfräst i mässing. Och... Mm. Det är en hel del jobb med det kan jag tänka mig då. Ja, det har gått några timmar och några år som inte är rumsrena. Och hörbalarna är också något man köper? Hemmabyggda. Okay. Eller, ja, gjort lite verktyg som man sitter och packar och typ som man pressfungerar. Och så sisal balband som man klipper i smått. Och sen packar ihop och sen sytråd som bandet knyter ihop dem. Mm. Och sen då, traktorn där är en egenritad, 3D-printad, 800. Och få lite gammalt och nostalgi. Just det. Och sen är det ju samma här med detta ekipaget. Det är ju också en gammal britansk traktor som är ombyggd. Den 2654. Och det sättet ska jag föreställa det jag körde en gång i tiden när jag jobbade med maskinstation. Och sen de andra maskinerna lite, det är färdigköpta modeller i botten. Den har jag då printat ut fälgar och satt dubbelmontag på den. Mm. Och sen harven där bak är ett mässingsbygge, Salta harven där, den Salta harven. Mm. Det är hopalödade med mässingsprofiler. Ringvälten bakom är en carrier som jag har byggt om för fem ringvält bakom. Mm. Traktor New Holland med frontlastare, en Seco-lastare från Seco-traktor som jag har byggt om och gjort fäste till den traktorn. Rapid-fyran är ju ett hemmabygge till viss del, för botten kommer från en färdig 8 meters Rapid-modell. Som jag tar tallrikarna, sen har jag själv byggt sålåda och det på den. Där fanns inte någon 4 meters såmaskin, så då fick jag bygga det själv. Mm. Samma med frontplogen där till Kvarnlanden, har jag tagit plogkropparna från en annan plog och sen har jag själv byggt ramen där till den i mässing. Mm. Så jag fick en frontplog. Det fanns inte i modell. Fronttanken är eget påhitt, alltså egen designer och för gödning och sen år så har jag satt frontbilar till gödning på den statssättaren som är en Seco-modell från början. Och så fick jag sätta radhjulingshjul på den också. Vad har vi mer? Ja, fick jag bygga en liten vagn att kunna köra potatislådorna på. Ja, just det. Och sen då lastbilarna är ju dragbilar från början som jag har förlängt ramen och ritade växlar och
byggt flaken och 3D-skrivna grejer till det idag. Vad har vi mest? En bevattningsmaskin, Rinkebys skulle föreställa. Jag har själv måttat originaler. Och sen har jag då ritat upp och printat ut det i plast. Och där har vi ju en, ska jag föreställa en gammal betsåmaskin som ska, när det blir klart, in på en redskapsbärare. Okej. Okay. Mm. Och sen har vi ju en visare, alltså under uppbyggnad, printade modeller som inte har hunnit bli klara ännu, så fick de stå i verkstaden. Ja, just det. Typ av renoveringspågående. Ja. Och sen har vi hus och byggnader, har jag själv designat och byggt från grunden allt. Mm. Och det är en liten del utav, normalt sett har jag ju dubbelt så stort landskap med fler byggnader. Men... Och sen är det ett samma typ av gammaldags vagnsätt som jag själv har byggt. Och en 8-10 som måste då vara 3D-skriven. Mm. Och det är ju samma hytt och kropp. 800-810, och så har vi bredare huv på 810. Så har jag ändrat den designen. Och få en 8-10. Kommer en 8-14 också till designas så småningom. Ja, ja. Och sen har vi ett traditionellt spannmålssätt. Mm. Också en dragbil från början. Som förlängt chassi. Och byggt. Och släpen är helt byggt från botten i plast. Och det fanns inte någonting att köpa i denna skolan. Var det 3D-skrivet då? Ja, vissa är 3D-skrivet och vissa är plastark som jag har ristad ut. För att få konturerna och ett aluminiumflak. Okej. Okay. Och sen är det ju sånt skåp, bilsekipage. Mm. Och det är ju samma där. En dragbil som jag har förlängt och sen har bytt skåp. Som ska ingå i gårdens koncept sen med lite frukthantering och sånt. Och ja, de kör ut och distribuerar. Det är samma med spannmålsekipage. Det är tanken att det kör spannmålet på gården. Och just det. Och sen är det ju bostadshus och, ja, ja. Och bonden får ha det rätt bra här. Ja, så. Han har det bra. Man får ju tillägga, han är ju förståndig, kör blått. Det har man så man kan njuta lite också. Just det. Och bränner är... hemma här man såg jag. Eller ja, var lite nöje får man ha på loftet. Först så går lite, ja jag har uppe också. Ja. Ja. Det är ju ett kul inslag att ha och ja. Man ser ju verkligen vilka som går och tittar i landskapet och ser detaljer och vilka som bara går förbi och läser som ja, det ser bra ut. Men det är ju kul att ha lite sånt extra. Och så skuldtork med. Ja, detta är ju, ska jag föreställa typ grund i gården detta. Mm. Alltså på den tiden när man skuldtorkar hö och sånt. Va? Och sen har ju den byggs ut med åren. Mm. Till moderna gård ju. Just det. För i dagsläget använder man inte den konceptet. Nej. Utan detta är ju en grundkärna. Och sen normalt sett så har jag ju maskinhallar och stallbyggnader och större. Har du det uppställt hemma då eller? Nej, detta är bara förvaras och modellerna står i vitrinskåp. Mm. Och jag har ingen plats att ha det uppställt. Så, tråkigt nog, för det har varit kul att ha det uppbyggt ju, men det är ju som nu på utställningar och vi har självutställningar och man är ute på andra jippor och visar upp sig. Och